Hej och hjärtligt välkommen. Det glädjer mig att idag kunna presentera vår lilla hjälpreda i hemmet, robotdammsugaren Scout RX2, för er. Innan dammsugningen påbörjas bör batteriet naturligtvis vara helt laddat. Det sker här i den medföljande laddstationen. Laddstationen bör ha fritt utrymme 50 cm på sidorna och 1,5 meter framför sig så att scouten alltid ska kunna hitta laddstationen utan problem. Om batteriindikatorn lyser grönt betyder det att scouten är helt laddad och kan starta. Det finns 4 olika rengöringslägen. Autoläget för normal rengöring. Punktläge för att rikta in sig på ett område. Sen finns turboläget för när det måste gå snabbt. Och silentläget tillhandahåller en extra tyst rengöring. I mitten ser du ytterligare en symbol. Med detta läge kan du skicka tillbaka robotdammsugaren till laddstationen. När du har valt ett rengöringsläge, tryck på start så sätter scouten genast igång. Ett tips från mig. Håll ett öga på robotdammsugaren vid första rengöringen. På så vis kan du upptäcka och ta bort störande hinder som till exempel sladdar. Scouten arbetar sig systematiskt genom rummen, på hårda golv och på mattor. Och eftersom den är så härligt platt kommer den åt under de flesta möbler utan problem. Och om du vill göra rent ett område, då skiljer du helt enkelt av det. Du behöver bara fästa det medföljande magnetbandet med dubbelsidiga klisterremsor på golvet. Du kan också bekvämt manövrera din scout med en smartphone eller surfplatta. Då får du ännu fler funktioner till förfogande. Om robotdammsugaren ska avsluta rengöringen vid en viss tidpunkt kan du ställa in en timer. Det kan du förresten ställa in individuellt för varje veckodag om du till exempel vill sova ut på helgen. Du ser här till exempel starttiden, den valda veckodagen och rengöringsläget. Om du vill se var scouten har gjort rent kan du göra det med hjälp av kartan. Dessutom kan du med appen starta robotdammsugaren även om du inte är hemma. Särskilt praktiskt är då live-bildöverföringen. Med den kan du när som helst kontrollera om allt är som det ska i hemmet. När robotdammsugaren är färdig med rengöringen åker den automatiskt tillbaka till laddstationen. Nu är det dags att tömma dammboxen. Det gör du enkelt genom att trycka på de bägge låsknapparna och tömma innehållet. Om det skulle finnas kvar damm kan du borsta av det med penseln. Vid behov kan utblåsningsfiltret också rengöras mer noggrant eller rent av bytas ut. Så, nu är scouten åter redo att användas. Jag hoppas att den här presentationen har varit lärorik. Om du har några fler funderingar kan du alltid besöka Miles hemsida. Vi ses!